Hej! Välkommen till Sailing Vessel Heart of Gold. Vi började vår resa i slutet på augusti när vi lämnade Öckerö och tog farväl av vänner och familj. Första etappen gick till Anholt där vi hade ett par sköna dagar med lite fix innan vi drog vidare söderut. Vi tog farväl av Jonathan och Nina på Amy Rose och gick söderut med siktet inställt på medelfart. Vi gick öster om Samsö och fick starka vindar rakt mot oss när vi vek av västerut innan vi kunde lägga oss utanför Äppelön och få lite sjölä. Morgonen efter gick vi den sista biten mot medelfart. Vi stannade några dagar där och det blev turer i och runt stan och lite akut båtfix innan vi kastade loss och gick vidare. I detta avsnittet fortsätter vi mot Tyskland. Vi ankrar i totalt mörker i Dyvig och går sedan vidare genom Söderborg och ut i Kielbukten mot Labö, där vi har några fina dagar innan vi går till Holtenau och inloppet för Kielkanalen. Prenumerera och gilla gärna avsnittet. Vi tackar Middelfart för en trevlig vistelse. Vi går ut ur hamn och mot den gamla lilla Bältbron. Det är inte så mycket vind så det får bli motor den första sträckan fram till bron. See Riot. Det är som en politisk båt. Det finns ju båtnamn och så finns det båtnamn. Cyklar vi igår. Vi går under den gamla bron som invigdes 1935. Segelfri höjd är 33 meter, så gott om marginal här också. Efter bron är det dags att börja hissa segel. Vi nöjer oss med förseglet, vindarna är ganska svaga, så frågan är hur länge vi kommer att kunna segla. Kör vi bara försegel idag. Halvvind just nu. Kommer få vinden med oss så småningom. Så vi gör en 3 knop. Det är väl lite motström här också. Men det blir fint det här. Alltså som åka kanalbåt. Faktiskt. Platt vatten och ganska lite vind. Då är det lika bra att passa på att käka lite medan det är lugnt. Vinden vrider och ökar lite grann, så vi ser till att få upp storseglet också så vi kan segla lite bättre. Helikoptrar. Sen dör vinden ett tag, då får det bli motor. Passa på att äta igen när det är platt vatten. Det smakar alltid gott med mat på sjön. Ha lite ångest över kylvattnet så är det bäst att kolla det med jämna mellanrum. Vi passerar Ostpricken vid Rödegrund norr om Årö innan vi passerar Åresund. Det ser ut att vara ett jättemysigt ställe. Söder om Årö så får vi vind igen, upp med segel och så sätter vi kurs söderut. Vi har Brandsö rakt föröver. Vi har haft några timmar här nu med kryss söderut i Lilla Bält. Det har varit jättefint. Men nu dör vinden ut här. Det börjar bli spegel på vattnet. Så det är väl dags att sätta igång motorn igen tror jag. Och så går vi söderut. Så får vi se om vi får någon mer vind ikväll. Men det är helt magiskt här nu alltså. Vi har sett tumlare och vi har sett säl. Vi sätter kurs mot Alsfjorden och har Dyvig i sikte. Frågan är om vi hinner dit innan mörkrets inbrott. Det gjorde vi inte och det visade sig att inloppet till Dyvig inte var en barnlek i totalt mörker. Det var onödigt spännande. Det kommer en båt till. Han har följt efter oss. Det är sista natten i Danmark. Troligtvis. Troligtvis, ja. Precis. Var det spännande att gå in hit? Ja. Får jag en bra ficklampa bara så. Nu blir det bra. Det blev en fin etapp trots en lite väl spännande tilläggningen i Dyvig. Ja. Nu är det ljust. Ser vi lite grann vart vi har hamnat någonstans. Det var ganska mycket båtförankar här när vi kom. Så att... Lite spännande att se hur det ser ut när man vaknar. Om man lägger till och det är precis kolsvart. Väldigt nära, det är lite sånt badland. Men så vackert. Rejäl åska på håll igår när vi la till också så vi såg något. Mycket båtar på Sverige.
I natt måste det varit tumlare som kom förbi här. Jag hörde lite längre bort så lät det som de stängde in någon hink med vatten där. Och sen var det en till. Och jag tänkte, och sen kom ljudet farande här. Och sen ut. När jag satt här uppe, ja. Så nu var det tumlare som gick förbi. Vi börjar bli klara för avfärd. Vi ligger i Dyvig i Danmark. Och vi kommer väl att ta oss till Tyskland idag i planen. Får se hur långt vi kommer, om vi kommer hela vägen till Kielkanalen eller inte. Men jag kommer i alla fall att komma in i Tyskland. Jag såg ju det bak igår, så det måste ligga där någonstans. För då Ja, kan det jag bara ligger gå kanske ut. så någonting, tror jag. Ja, då kan jag bara gå ut efter dem där så. Ja, vi ska ju dit bort mot Ja, prickarna. Det är inte, ju den vägen vi ska. inte det hållet. Nej, inte det hållet. Vi ska det hållet ut. Så, då ska vi upp snabbare först, som vanligt. En härlig dag det blev alltså. Shit, vad lera det var. Lera. Alltså in i bänken. Det får skölja av sig lite. Har du bara koll så vi inte börjar dragga sen så. Vi är uppe. Ja, Vi är uppe. Morgon. Ja, vi ska neråt. Vi ska bort. Ja. måste jag gasa lite? Ja. Nu är det uppe. Så har du båtar bakom det där också som har jättebråttom. Det är grunt som fan där. Ja, men gå ut. Ja, men kom hit och titta istället då. Om du... Varför går du så nära? För att det är ju grunt. Var? Ja, fast du ska ju gå ut så. Ja, jag gör det. Eller? Jag gör inte det. Ja, jag vet inte. De har väldigt bråttom här tyskarna också. Mm. Jag sätter händerna bara. Du kör så ska jag filma där vi gick innan vi går då. Jag är så jävla osäker hur nära jag är här, där liksom. För det måste ju... Ja, nu är du mitt i, så det är Ja, perfekt. nu är jag det. Ja. Ja, men... Det är jättebra. Och så ser du där, du har 5,7 meter, ser du där. Ja. Så du är mitt i rännan. Det var ju lite krångligare på väg in igår då, när det var becksvart. Så hade vi lite problem med kommunikationen här. Jag såg inte vad det var för färg på prickarna här. Pia trodde att jag gjorde det. Så att, ja. Man lär sig något hela tiden. Det var totalt kolsvart när vi kom in här och så visste jag inte riktigt var jag hade prickarna. Och vi hade lite dålig lampa så det står på inköpslistan att köpa en ordentlig strålkastare. Och så måste vi ha en pump och en spolmunstycke där fram för att spola av kättingen. Det var riktigt ledigt idag. Så en ganska tajt passage här då. Det är en grävd kanal. Så att det gäller att hålla sig precis inom här. Går man utanför så är man nog på grund, skulle jag tänka mig. Nu ser du eller? Jag ser vad det är för färg också. Här var det lite spännande att gå igår när vi kom. Det var totalt becksvart och det är väldigt tajt. Men i det lilla huset där så stod det en farbror och ropade: "Se ni mig, se ni mig. Ja, det är försiktigt." Det är som sagt. Så jag höll på att gå in i hans brygga här som vi går förbi. Så det stod en dansk här. Han bor väl här antar jag och ropade åt oss hur vi skulle köra. Det här är din kompis bor. Ja, jag vet. Ja, jag tror han satt där.
i husvagnen. Så, då lämnar vi Dyvik och så går vi söderut. Ja, hör tyskarna då. Ja, ser det. Ja, du är så jävla bråttom. Not anymore. Några tävlingsögon. Kommer tysken och du bara... Nej, jag vill bara komma förbi dem. Var ska du ta han nu då? På den sidan. Ja, för han har vinden därifrån. Ja, och så är det grunt där. Så där. Passerar vi Alsundsbron alldeles strax här. Och sen går vi in i Sönderborg heter det va? Sönderborg. Och sen ska vi vänta på broöppning på Kong Christians den 10:e bro. Den är bara 4,5 meter så den får vi vänta lite. Och den öppnar 15:15. Så vi har 20 minuter kvar. Jag hoppas jag har tajmat det här rätt nu så att den öppnar i tid. Och den här hade väl 33 meter tror jag i segelfri höjd. Nu har vi en distans kvar till bron. Vi snackar dansk. Vi förstår inte. 10 minuter kvar. Det var ett jättepådrag i Sönderborg, massor med folk och skolungdomar. Vi är inte riktigt klara över vad det var för någonting, men det var trevligt, mycket musik. Ja, någon form av tillställning är det här. Frågan är vad det är som sker. Får passa på att använda min tuta lite, alltid roligt. Bron är öppen så det blir full fart framåt. Klockan är 12:53. Då har vi passerat Kristian den 10:es bro. Då sätter vi fart mot Tyskland. Vinden är lite dålig så det får bli motor. Den tyska gränsmarkeringen. Den kommer närmare här. Vi får se om det kommer att synas på kameran eller inte. Så det är dags att gå ner och hämta den tyska gästflaggan. Så där. Då ska vi sätta upp nästa gästflagga. Tada! Då går den tyska upp. Då har vi äntligen fått lite vind i seglen här. Vi är på väg över Kielbukten mot Holtenau och Kielkanalen. 154 grader i kurs och vi gör 6,8 knop. Det blåser sydost, ost-sydost. Så att vi har ett kryssben här på vägen över. Men vi gör bra fart. Det är gött väder. Det är bra segling. Tyska flaggan är hissad. Och ja, det känns bra. Det är fredag. Vi fick tips om Laboe som är en fin liten hamnstad precis innan Holtenau. Så vi gick dit. Och sen är det väl grön skylt som gäller då. Är det rött där eller? Ja, på bryggan här. Inte helt enkelt att hitta lediga grönskyltade platser. Går du fram och tittar före nu då? Och så tittar du bort till vänster här och ser om det är grönt där. Fraj står det. Du tar denna då? Ja. You think so? Okay.
Vår båt var lite för stor för platsen vi hittade, så bara leta vidare. Okej. Men gott om hjälpsamma människor som guidade oss vidare. Är det några lediga platser här då? Nej. Men om det är tomt överhuvudtaget, annars är det ingen idé. Men om det är tomt överhuvudtaget, annars är det ingen idé så. Och där? Längst in där kanske. Det var en furthest in? Ja. Thank you. Inga fändrar ute va? Nej. Bra. Är du med här nu? Jag ser inte nu. Nej. Ja. En sekund bara. Då ligger vi i... Var är vi? Laboué. Vi ligger i Laboué. Låter franskt. Vi fick en schysst plats här med bredsida som vanligt. Som Pia gillar. Yes. Mycket bra tilläggning. Ja, vart en härlig segling. Så där ute kommer vi från Kielbukten. Det blev en bra dagsetapp med lite stilt i början, men vi fick bra fart över Kielbukten när vinden tilltog. Jättefin hamn och strandpromenad i Laboe. Dags att göra stan. Verkar vara en populär turistort för kilarna. Mycket tung trafik till och från Kiel, bland annat flera stora kryssningsskepp. Lite kylig vind idag. Men det är fint. Det ligger jättebra här. I Laboué. Vi har varit och handlat bröd i den mysiga lilla brödbutiken där. Och nu ska vi gå ut till båten, käka lite frulle, ta en dusch och sen ska vi gå till Holtenau. Vi ligger väl där i natt sen och så blir det väl slussning imorgon tror jag. Sen ser det ut som om väderprognosen inte ser jättebra ut förrän nästa vecka någon gång. Typ fredag. Så att vi får ta det lugnt i kanalen helt enkelt. Ja, här ligger vi jättefint längst in. Nu har vi vinden in i sidan då. Från styrbord. Så den kommer att trycka oss in mot kajen här. Och då kan man ju fundera på hur man ska göra. Men min tanke är att vi backar ut en bit. Och sen lägger vi en spring från fören till den yttre pålen här. Och då kan vi styra upp akten. Så att vi får upp akten i vinden och sen kan vi backa ut. Så det är planen. Får vi se om det funkar. Alltid bra att ha en plan i alla fall. Sen kan man ändra den. Hänger du upp den eller? Vad sa du? Hänger du upp den så Jo. blir vi av med den. I do it. I think we do it. No, we're going to the canal. Yes, yes. No, we're saying Amsterdam, maybe Spain. Yeah. What to say? Amsterdam. Yes. I've been there once. Should be nice. Du kan ju gå akterut lite sen när du har släppt den. Och så får du hålla upp fören lite med i båten där. Ja, Det är bara att ta tag i. Och så kör du med bogpropeller också. Så. men Om det behövs. jag tar den då. Och släpp den först. Den ja. Ja. Men om jag behöver hålla här. För då Ja, ja. kan jag bara släppa här bak eller? Ja, jag har släppt där. Ja. Jag släpper då. Ja, ja.
du bak och lägga om den här sen så du når den. Blir det så va? Ja. Och så går du med den bara. Här blir det lite galet. Pia trodde att vi var fria och kunde backa upp, men det är lite svårt när bryggan är där. Det är inga problem. Nej, vad gör du nu? Men det är inga problem. Jaha, hur ska jag komma ut nu då, menar du? Det gör du. Vi får köra upp fören med bogpropellern mot pålen igen och lägga om springet. Sen gör vi om. I think she let go of the spring, so... Fick lite hjälp av en båtgranne hålla upp akten medan jag körde bogpropellern. No. That's why we had the spring, but she dropped it, so... Thank you. Så, och så sätter du fast den. Jag sätter fast den här. Sätt fast den där, ja, så jag kan köra motorn mot den. Med springet väl på plats så är det bara att lägga växel framåt och styra åt babord, så går akten upp i vind. Så, nu lägger jag back. Nu kan Ska du jag släppa då eller? Ska jag släppa? Ja, Vi får nog ta och investera i ett kommunikationssystem tror jag, så att vi inte behöver stå och skrika åt varandra. hej. Alva från Stockholm ligger i hamnen. Alltid roligt med svenska båtar. Där har vi Alva. Här har vi fyren som markerar inloppet mot Kielkanalen, eller Nordostseekanal. Det är bara 4 distans mellan Labö och Holtenau. Vi gör oss redo för att lägga till lite igen. fendrar, eller? På båda sidor eller? Ja, det är lika bra. Sådär. Om man ligger här. Nej, vi ska längre in. Det här går inte att ligga. Det ser du på. Ja, men jag bara undrar om de ligger här och väntar eller? Det är väl för större båtar det. Går vi in här i gästhamnen. Ska vi se om vi får någon plats här. Nu vi skulle haft vår fenderplanka tror jag. Ja. Va? Ja. Du, vi ska nog dra upp kulfändrarna här på sidan tror jag. Vi lägger oss precis bortanför den segelmotorn där. Lägg den på mitten ganska högt upp så den kan trycka ifrån på brädorna där. Sätt den precis vid pollaren där, eller knoppen nästan. Där ja. Och så högt. Där? Där ja. Jättebra. Jag saknar en fenderplanka. Får ta och bryta loss den från de här bänkarna där uppe. Vi får lägga fändrarna på tvärsen mot pålarna här. Så. Åh. Ja, det är ingen fara, det är ingen stress. Om du går fram lite så tar jag den här. Eller jag kan ta Jag tar den. Bra. Går den emot där nu eller? Ja, men det är en sån, det gör inget. Snyggt. Vi får... puttar du ut eller? Du som... jag vet inte hur du vill ha fändern. Se till så inte den åker iväg där nu bara. Ska jag stänga av backen? Ja. Så, och så kan du stänga av motorn. Då ligger vi fast på Tissenkaj i Holtenau. Känns bra. Nu väntar bara kanalen. Här har vi en riktigt häftig kanalbåt. Vi stod och snackade med ägaren, kaptenen på den här. Han är gammal fartygsbefäl.
seglat mycket på Skandinavien och i Europas kanaler. Då sålde de fraktbåten och så har de köpt den här som de seglar runt på. Vi tog en färja över till andra sidan av kanalen för att inspektera slussarna. Så här på håll så ser det ganska enkelt ut. Inte så mycket strömvirvlar utan bara att lägga till vid sidan. Sen blev det färjan över till andra sidan igen. Ett litet restaurangbesök och sen gjorde vi kvällen. Viktigt att ha ordning på flaggan inför morgondagen. Ja, då har vi tagit oss till Holtenau. Det blev totalt 86 distans från Middelfart och hit. Nu väntar Kielkanalen och sedan Nordsjön. Det ska bli spännande. Tack för att ni tittade och ha det så fint.